Ja, dit. Vi får börja nu, så sätter jag äntligen ner. Och så att hade det sett jag ner, så kunde gott resa dig upp. Så får det synka samman. Sigmund Geyer.
som boje till där, boje till där, vi boje till där. Sist som boje till där, boje till där, vi boje till där. Boje av allt det Muy god av allt det färger, muy våg, muy störste väjdare. Muy god av allt det färger, muy våg, muy störste Ja, så syns jag vet en sång att rätt är Ragnhild kommer med spår och Nomi kommer av solsang. Det är fjällmiljö. Ui toine stersko hånd Ta ui storm og reisast møte mer Kan jeg finna gløyvd og fri tja der God tu hevur alt ui toine hånd Saman skal suttja tu Finn full mun sang Vi Jesu bröst Känn hans kraft Uja bärs och känn
Ta och i stormar reisas møte mig. Kan det finna liv och frid tja där. God du hever rätt och i döjne hånd. Som vi ska sucha du. Ta i stormar reisa. Ta och i stormar reisas møte mig. Kan det finna liv och frid tja där. God du hever rätt och i döjne hånd. Som vi ska sucha du är god. Finn fund Mun sang vi Jesu bröst. Känn hans kraft. Boja bäst och känn. Ta och i stormar reisas møte mig. Kan det finna luft och frid tja där. God du hever allt och i döjne hånd. Som vi ska sucha du är god. Som vi ska sucha du är god. Ja. Gör så väl, Ragnhild. Hej. Det är rätt dåligt att sitta så jag anlite i kväll. Att han är ju i lockdown. Scheman vi som följt någon i samma byggning. Så det är mega fantastiskt på några matar. Så är det mega dåligt att sitta. Det är knut anligt. Jag är Ragnhild Andreasen och kommer i Havn i 20 år. Och ska dela med vitsbord i kväll och några anmärkningar från min och livet. Jag vet inte om jag kan kalla en vitsbord basalan. Men det är så som jag skilt med vitsbord i nekvar i länga tog. Jag är uppvuxen i Ebenezer och har med en chicken familj. Och spelar i samkomman och andra tomme till jag har lärt mig i misstjöken allt mitt liv. Och viktigt så utlån så hade jag lärt mig den simpla bådskapen om hur frälsan bäst kommer vid skick och Jesus är liv, hans är deja och hans är uppröst. Och i Johannes 3:16 förklarar att det är väl det verset. Om du känner det verset så är det ett gott vers att stå upp i kväll. Men att jag tror snart så långt som minns att det så här skulle säga stor skövn att han fick mot spår. Så att man kan röna att iverdriva och uppturar eller nyturar i min liv. Så man kan skånka i Hebrein och nej en tendens till för jag har vitsspår som är spännande. Men jag syns att med vitsspår som så några särskilt och det kan som kreer som känner sig attityd. Men det känns arre så hela det liv med kosse en sån vitsspår och mycket vitsspår visst inte är det basaler och kedjor man kan säga så läs. Och så att det är som en fallen person en vanlig person kunde få ett nytt liv i Jesus att han nu kan leva i mer och att jag kan fylla honom på en dag och få nytt evner och styrka i honom som jag aldrig haft utan god. Det är snägga som är kedligt. Vi gör ett syndare och alltså, det är sån extrem månblock och god att de inte fattar helt hur syndar med ett liv och så kräver det så är det ett ondrävd öll kunde vid sig kallast på ett gods jag vill hans och det är ganska hejt som man ofta tänker för GVS att vi är frälst och kan kallas hans böt
Jag också för att titta nek för givet i mina liv eller mina läsare med Jesus. Om det inte skulle hända i Bibeln så jag vet alltså hur så fullt det falla andligt ut ta det hans närvaro är hans heidalega att han är skapt hemmen och tar hand om folk som rätt ja för flera arrangemang och konkar och han är inte ända vid och när och så när att han lever i och kattar och but hans där om vi lät han och ta emot det som han är att bjuda. Men damer var vers nu i Rombrevnet 8, 13-14 som säger "Ty det var det efter hållt någon skulle till dödja. Men om tid vi antar någon, det är ju ligansens skulle till liva. Så många som vill leta av andra gods, här ser ju böt gods." Och vers 16 säger så vidare att anten själva vittnar vi anta okkara, att vi är böt gods. Och det är så att jag kan stanna här och fortälja också en värld i min liv att är i vattengods eisne. Till nästa som är smekne och i mina verkligheten som ett människa. Men är just vattengods för ett som är lätt att mekna tog i att jag störde att firma. Ett annat som du kan peka ut av min lista sen Jesus är hur ofta jag har glömt och än ofta glömmer hur god är en livande god. Det blir också det eviga. Alltså, ska det så tänka kapitlar, det ska möta upp till se möten som är och leva så gott det som jag kan och göra det så att och det är tjänsterna som reellt tar över. Och istället för att det god viska så är det tjänsten som är ska ordna det som är uppvuxen vid eller som är alltid gå att göra. Och till ofta tror jag att det inte stål var god som är no livande god utan no vision god i min liv och generellt. Men god han är en livande god och ju mer tror vi brukar säga vi honom och ju mer jag vet att det hans har hänt ju mer jag kommer att uppleva och sen är en livande god och viskar jag själv livet. Och han viskar dömstöken på Bibeln men man hör att det är som en livande bok och en livsbröjtande bok samtidigt som att de viskar som en för annan bok och så det här ser uppluckarna och tas man här bruk för förvantar. Ett annat som sliv med science arge är gus alltså hela ante som ger Bibeln livande. Han är vi inplast på Bibeln och han lever och i mer. Och vi måste ju dagligen vara fyllt i hela andan och att vi måste skilja på Bibeln för att det ska ges livande för oss. Jag ganska ofta fokuserar mest på att det är vi att alltså frälsarsteg här vi får hela andan och stärn för det dagliga fyllmänniskorna. Och det är ganska lätt att ända bådskapen här att säga att det är bara att få frälsarna eller att bli frälsare och få hela andan och så ända det här på ett. Men det är så gärna inte mer än det handlar om att dagliga fyllmänniskorna och dagliga livet för Herren och att det är Kristus liv i oss dagliga. Galaterbrevet 2:20 säger att är krossfäster vid Kristus och nu är det slankar är som livet när Kristus lever mer och livet som är nu lever i hållet någon lever i synliga sångods som älskar i mig och gav sig själva för mig. Så tvärda finns amen ifrån min livet samma vi god är så inte tack för givet och störst är att vi kunde kallas bötgods vid skick av Jesus. Och så minnas till gosse alltså färgen har god är en livande god som kan viska oss vi hela antan och jag knocken. Och det så är så ordas att nämna gosse vid ett att ha motigt sån som vi inte har uppe på det. Jag är väldigt lätt alltså ge allt för Herren. Till några som kanske några och strös vid huxa minne om. Det går så som jag ofta glömmer. Det handlar ofta om att det börjar mottaga. Men tar vi ett liv i frälsning och det har det andra mycket och tar det mer än bara att mottaga. Vi tar emot inte så nek som vi långt kör upp på det. Och viktigt att utlåna en rättfärdsgöring här. Och här synd i borstertiden. Och vi vet att det var Jesus som var ultimativa fyrmynd. Och Marskos 25:4 säger att till människa som sonren är helt inte komna att låta andra tjäna sig men att tjäna och geva liv som är lösegällt för många. En stor pastor handlar om att mottaga och vi vill för hopp att
att det kommer sucha hur det är en större god som är i rötlom och styr i rötlom och en god som inte vid mottaka han som är herre och färg. Men hoppas jag sen i mottagningen vi viskar en vilja och kan att geva allt för att en fler kan få sig själv med mottagningarna och göras på ett gods och för att herren ska vara artig i livet och knötlom. Det är faktiskt det som jag också är med någon delar från min livet kvällt. Det är för att säga men så någon. Hej, jag får synja sang som heter Sarte Sinta Trailer och han får komma upp här så jag heter det kan bara att fylla vi texten. Sarte Sinta Trailer fjärsta vanda väg och Jesus kallar han vill hitta till och kom till Jesus kom till Jesus kom till Jesus och liv ta som bad i stäcklar tvine fyrst och stig och om du fäller minns vi snabba vi kom löjda Jesus löjda Jesus löjda Jesus Kanska du i lödon Eina känner till Om stormar här och mista tøynor Ta be till Jesus Be till Jesus Be till Jesus så liv Flyter sjalen hiver Tonar svajma halt Tatt här i par med lajga hjärstans kost Med pröjs till Jesus En pröjs till Jesus En pröjs till Jesus och liv Ta
sitt i herran väg. Sitt heim til Jesus, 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 og liv. Ja. Takk for tid, Boar. Vi synes jeg tversanger av Jakob kommer med et spår. Verd og lampe som var givet, heila vår han. Synge lovsang til han som sitter og setter noen Verd og lampe som var givet, heila vår han. Synge lovsang til han som sitter og setter noen Heila våre Herren god av alden, som vær og komma skal. Hvor alt frels og synja, du der kongen nå, som alla deg nå, du sverd Alla bojer, tåra och snarljus, kursas runt om det. Signingen av styrken, torten och ajuren, du in i egen sann god. Heila vår Herren god av alden, som vær og komma skal. For alt frelst og synja, dår vær kongen nå, som vandla deg nå, du sverd Fyllt av undran, vån og løyve,
sig frelst Kristus heldur fast Kynstein søgn han veien han heldur fast Røsta pats og fjallar han mot i gentas hans Dors kjeptur hik blåer han heldur fast han heldur fast han heldur fast Tui moi vinur elskar meg han heldur fast Fyre med sitt liv han gav Kristus heldur fast Utstrika mot skuldar brev Han heldur fast Kjenstur fere samut sel Gengi honom last Komen heim han sutja skal Borstur bein moi last Han heldur fast Han heldur fast Tui moi vinur elskar meg Han heldur fast Han heldur fast Han heldur fast Tui moi vinur elskar meg Han heldur fast Ja, så får jag höra Jakob. Jag visste bara för Jakob. God kvöld. Det här är att det ska jag vittnesbord så också jag om att det här är att dela vid tikun näka från löven som en tryckvande. Och det är särskilt tre ting som jag har stått att dela vid tikun. Det är ganska mer i samband med den sätta parten av utskrifterna till och kvärs så frälster och kvärs så. Tre ting som jag alltid i min liv har haft tutning för detta liva som är tryckvant. Det tror jag vissa eller samföring och så orgods där som god trier och så hette jag att vita till att livet är en tillgång eller en process. Och jag kom till trycka Jesus som en ung dronker. Simpelthen, det var odramatiskt. Det var Jesus frälsa mig eller kom in i mitt liv. Så jag var styrd om att han kom efter mig med vi. Det gav mig fri. Men då jag blev tannaringar, som flera ting ner i det, då får jag ivast om att vi frälsning, är väldigt frälster. Och Åsa, hon skapar orock. Och hon teker bort det dirvi och att leva för Herren. Så jag upplevde det. Det är så andra ting kunde komma liv samsundos. Så är du inte stark nog och du kan närmare börja räka bort det från gode. Jag får leta en i mig själv. En i mig själv efter omkring som kunde samföra mig om att jag var frälster. Det är tryck från. Jag får leta trunn. Det är mer gjort skarpt.
Jeg tok egen av Jesus og for å leite til meg selv. Vi fann ikke her. Og et annet som vi gjorde skreft, vil si, det var at jeg sier det svirnøk. Jeg heter for meg selv. Til folk visste jeg tryggvande, og ikke mer for at åpenbære at det var ikke godt. Så jeg ble livtevis nere nok var, og så gjør det at avvarska mot løy som tryggvande nok var. Så ikke gjør det hvis du har det samme som jeg. Ikke litt låka, men fær til onkran og spyr om hjelp. Og til man byr onkran om hjelp, til Guds vever. Til God, han sender mennesker. Han spurte Esaias, hvem skal de sende, hvor skal bære på for meg? Så God bruker ganske primært til at han hjelper mennesker, døkne mennesker. Så som hva det var som gjør det til at jeg fikk vissene, nok var settene. Og det var det samme med, jeg visste til at i 1. Johannesbrevet 1:13 stender at dette var skrevet til tikkere for at de skulle vite at det var avtløv til å trykke på en sånne. Så jeg visste at. Men min tro ble ikke opparbeidet til at hva mest til at trykke. Hva mest til at trykke av Jesus. Og det mest til at man får egen i oppfyre hva Jesus gjorde av Golgata og totalt ivergjør ikke til den sannleggen. Og så det fullt avled av det som Jesus gjorde av Golgata. Ta ikke med fyren inn, ta ikke med vissan inn, det er alt bygd av han. Og det brøyter løyvetjåken. Et annet, nummer 2, som jeg også om, det er vi orgods, kan tøtning det hever løven. Og det er faktisk en meddelig stor tøtning. Og jeg kan ende for tro jo ikke stått. Det er vi mann og øtta, som jeg også kan ha nok så troblegget vi til at det går alt røyne at jeg husker for noe om hva andre sier. Jeg har hørt om det ta som kvalitet. Jeg fyller for noe. Og da begynner andre folk at støyre den. Og det som andre folk sier om meg, jeg forstår avskan. Og det kan lette seg så inn i mitt hjerte som vekster opp, og som så for å definere meg hvor jeg er. Det er som ikke nødvendigvis passer. Ofte passer det ikke. Dette er eisen part av det som årgods løser den fra. Og dette er tett samband med nummer 2 som jeg også om. Det er hvor min identitet er, hvor min samleid er. Som sagt, det som andre mennesker sier, så er negativt, kan begynne å avvarske meg, så jeg husker at såleis er jeg. Men årgods er iver utløsende her. Så det som er sagt om meg, så er jeg sier, men hva sier God om meg? Og det er så en riktig ting. Jeg kan nevne Efesosbrevet 1, 5 og 6. Her sier God at jeg er soner hans. Og han sier til i vers 6 her at jeg er faknaver, godtidsen av hånden, som andre mennesker har ringt til å godtakke meg, er nok min jeg sier. De vet at God godtakke meg i Jesus. Og da synes jeg også mer til at vi fordøming, eller man fordømmer seg selv. Og det er et av de versene som, et av de første versene som fikk forløsende mening for meg, er at Rombrev 8:1, at så er noe ønsken fordøming for de som Kristi Jesus er. Og da man som har hørt om ytterligere skriftet av, og langere du har vært bort fra Herren, mer i høyde på Lodge, eller mer i høyde. Men Gud sier, jeg fordømmer ikke at du er Kristus. Og da ringes jeg fordømmer meg til ofte i selv. Og nummer 2 kan være andre mennesker. Og Satan er ikke han. Han synes ikke attast fordømmet ned. Men årgods, Herren sier meg, det er ikke fordømmer for det som er i Kristi Jesus. Meddeles står en tøtning, at bare kvar dømer om at årgods sjokolata til slippe inn vårt helgen og ta seg vik. Og det 3 som jeg også gjør om som er viktig,
Jeg minns det, når jeg tror jeg antar vi har tås av Jekan Zakariasen om noe ting. Det var akkurat at vi får tås av igjen. Da sørste han så sier vi min da vi råd etter, da sier han minst til at jeg teker tog. Hvis du har bønene som er tryggvande, så teker det tog, og man skal ikke være alt for avtålet med seg selv. Ikke være selv og dømme seg, det er ikke lukkes så vel. Det er god som gjør det til bønene, det er han man slipper virke. Og i sambanden er ganske det mest viktigaste. Det vi leser og hører om bia. Det mest viktigaste er til å være løyen. Det som vi hører i øregods, er det ikke bare lurt etter det, men jeg er villig til å lete til å avvarske min etbord og hva som vi gjør det. Og gjøre det som du kan, her du kan gjøre det. Så, som synes jeg nå, at helt sikkert Herren er verdt å lære, og han er verdt å fylle. Det var noen tanker som vi lærer av ting. Takk for det. Ja, vi får synge sin vi er for enda. Men skal bare løse vi at helt nok spurninger er lagt i hva stod i. Så jeg bønner om vi opp igjen. Etter Lukas er bare en løtt for sjølvene bia. Så det er ikke øtene for at jeg alltid møter kan. Kom også med vers med litt kort nå. Og det som er damen av skottvisning, det som jeg synes ofte er Bibelen til det at jeg så som Paulus som ofta nevner til det at han teker først en mynd til han forklarer hvordan liv er utan Jesus. Eller hva liv er utan en god. Og da sier han dem i Efesus kapitel 2 vers 4. Da sier han, og han begynner så sier, men god. Som Arjen forklarer, just skapt en mynd til han forklarer hvordan liv utan Jesus er. Men så sier han, men god. Men vi har god, og til muligheten for å takke mot gode. Men god som ryker i miskunn, hever for mykla kærlega syns skuld, som han elskar okkom vi, eisen til vi deg og misbrot nokkara, gjørst okkom livande vi Kristus av nøye til frelst. Og reis okkom opp vi honom, og sett okkom vi honom, og i den himmelska heimen, i Kristi Jesus. Velkommen til stikken opp. Du nei jeg med svøygår Kvøn ein der Hon din sterska med ber Ta i åpne mine eio Og til letje med Vile sinja Ungas kutoina god At moi lov du er så trygg At moi lov du gav og rest vi med Kvann anda tråta kvarjon deg Vile sinja Ungas kulturina god Tungrød som Like the major control Og i myskun Vars du nær som målet annar Jeg kjenner det som pappa Jeg kjenner det som vi Loi med kyrsten. August kulturina At mitt liv du er så trygg At mitt liv du gav og rest vi med Som anda trått av kvarjon der Du vil sinja Ungas kulturina god Alt av liv.
mitt liv du så trygg At mitt liv du går vi med For landa trått av kvarjon Du ville synja døsk og tøyna god Tøynga skal fylke meg og fløyner iver meg Tøynga skal fylke meg og fløyner iver meg At mitt liv tøy det kjære det kjære Tøynga skal fylke meg og fløyner iver meg Tøynga skal fylke meg og fløyner iver meg Tøynga skal fylke meg og fløyner iver meg At mitt liv tøy det kjære det kjære Tøynga skal fylke meg og fløyner iver meg At mitt liv du så trygg At mitt liv du går vi med Men anda trått og kvarjon Ville synja døsk og tøyna god Ville synja døsk og tøyna god Drömmen nära där Ver du allt du när Mot liv I djäve bäst till du vill vara vinn Men lunches efter där Ver du när jag med Du gör inte en täcka kan du stäm Du flövar om djävulen Hjälp mig att du vill Lej mig hem till Du mitt allt Och du allt mig törvar Du mitt allt Jag kvile tryggja Drömmen nära där Ver du allt du när Mitt liv djäve bäst till du vill vara vinn Men lunches efter där
Ver du nær tja Du jorden taka kan du Du fløvar om er djevor Hjálp meg at vi vet Lai meg heim til Du mot Og du stapp nær tørvar Du mot Jeg kunne tryggja deg Du mot Og du stapp nær tørvar Du mot Jeg kunne tryggja Jeg kunne tryggja Skap i mer eit hjärsta rætt ui det Endur nutja tu sal og sinala Gud skap i mer eit hjärsta rætt ui det Endur nutja tu sal og sinala Vær veit med tjater, liva vid der nær. Lat aftur tu inanda virka ui mer. Gud gjev tu mer frels og gledjena av nutjon. Og vi takta moisa skal prisa deg. Gud skap i mer eit hjärsta rætt ui det Endur nutja tu sal og sinala Gud skap i mer eit hjärsta rætt ui det Endur nutja tu sal og sinala Vær veit med tjater, liva vid der nær. Lat aftur tu inanda virka ui mer. Gud gjev tu mer frels og gledjena av nutjon. Og vi takta moisa skal prisa deg. Vær veit med tjater, liva vid der nær. Lat aftur tu inanda virka ui mer. Gud gjev tu mer frels og gledjena av nutjon. Og vi takta moisa skal prisa Så får jeg synes jeg sørste sang i kveld. Det ikke jeg med Kristus som Jeg også sier om det altså at du tror det er sånn stevne alt til for at på evangeliet og til han ikke med okken. Altså det er ikke okken det snurrer seg om, men til han. Og det er han som gjør alt. Vi kan gjøre det som vilja for at oppnå godt, for at være frelst. Men det er bare det nytter han ikke at
rönn och räkna styrka, men det är bara han som kan frälsa oss om, det är bara vi att trycka han och vi att komma som det till han. Och så tänker han mot oss som akkurat som det och få ett avliv som honom. Och hjörne, och samfället som honom och hjörne och i himlen. Och ja, det är sanka galt att inte är men Kristus och i mer. Ein gåva står och Jesus är given. Ta himmel gav det största givet är. Han är min glädje att visa och frigjord. Min kärlek han frälses han förber. Och i köknen av min vån är ena Jesus. Att min liv är honom tjäva vid. Det är himmels lokalt, evig kun tjära sitt är. Men Kristus i veikleika, han kjemur mer til hjelpar. Vi syne styrke løyser opp mot her. Ui tjøknona, mun hire vil med veia. Ui dypsta dale leier tatt seg. Som måten er liv, og sier vånen er ikke er, men Kristus og i meg. Øttes deg, talaknan vil med hia, mun framtøy bjørk, tui prøys ur golden er. Vi blåe sui non skuldar braven stiga. Han dejan vann ur grøver sigur ber. Ui kjøklona, mui synder fire giver. Jesus nu och allt du ger mig bor. Ta halva jordens light, gammal frälse vei ditt är, men Kristus i mig. Vi mun och natt att drotte ville synja. Tui han mer säger, han med leie trygg. Och kvönna där, han trygg vår vi mer fyllja. Heim till stegen, han mer hevur bygg. Och i kjøknona, mui våner så skaj er rum, komme av vanligt men Kristus i meg. Köpna allt och i Kjøklona, mun våner eina Jesus. Alla
så skal jeg det kommer av vanlige, men Kristus og i meg. Tjøk nå alt det her. Tjøk noen alt, mun våner eina Jesus, at lære vil unna han vær. Ta så skal jeg runde, jeg kommer av mål ikke, men Kristus og i meg. Ta så Skal jeg runde, jeg kommer av mål ikke, men Kristus og i meg. så kommer antro att ända med. Ja, takk for sankar og tonleikar, og takk for Jakob, Naomi og Ragnhild. Jeg skal bare enda møte upp en god. Takk for løtene jeg har haft i kveld, god. Takk for at kan båskapet på en framme kveld, god. At ikke vi går god, men det to. At alt er avhångret her, god. Og i tæra vi finner ikke nøye miskunn, god. I tæra vi finner fri. I tæra vi finner heilat løy, god. Jeg byder bare om du må være over nødt nå i kveld, derfor vi er det, derfor heim, god. Jeg byder bare så som at du må være over stedene frem etter, og du må leie henne, god. Amen. Ja, så er det noen løsninger enda. God vil så kører jeg av til morgen, og klokken 11 i morgenskjørene tar vi bøyflommer, og jeg håper jeg ikke ødel. Jeg finner ikke konga på fra Eirikur om at det er bøyflommer i stora celle. Så ja. Og evne verer ut fra 1. Thessalonika, kapittel 5, og vers 16 til 18. Verer alltid gleder, bygge utan uhald, takkje i ødelføren, til veldig gods vidtikken i Kristi Jesu. Og jeg har tro i likle år, og til det som hver bøyflommer handler om. Den første bøyflommen har 8 lesene, som taler i kveld, om glede. Neste har også skåren om bøn, og 3 bøyflommen har Sunn Absalonsen om takksomme. Og han taler seg i Gjørskvaldet. Jeg har alltid hatt det, var det ikke det? Jo, vi ser det. Så alt om møte livet, så kører vi et av i kveld. Så jeg tar opp i hus nå, og det var hjemme til Mer og Søymen. Yes. Og til oppe i Høyvik, Olga 32, og her stendt 2 telefonnummer til Mutte Sumsa. Det går ikke om det ikke finner det. Klakkskinger, hvis Iva skal det husker bare Atlanterhavet og Nord-Atlanterhavet, så finner de det nok. Så til det, så hadde jeg sikkert bare takk for i kveld.